Tack så mycket, Margot Wallström. Och nu ska ni få vara med om något som jag i alla fall tycker är lite smått fantastiskt. Vi ska träffa en person som i botten är en ganska vanlig trumpetare och spelar vanlig trumpet. Men för ett tag sedan så hörde han ett väldigt speciellt läteljud i ett indiskt tempel. Och det här ljudet symboliserar vattnets härskare, liv, till och med Buddhas röst. Man hör det kanske vanligen på Sri Lanka eller Mexiko eller andra delar av jorden. Men nu ska ni få uppleva det här i stadshuset. Så luta er nu tillbaka och njut av Tommy Adolfsson och hans fantastiska snäcka. Thank you.
Tack så mycket. Så fantastiskt. Tack så mycket. Man blir ju nästan grovt färdig alltså. Ja. Men du, alltså jag måste, det finns ju tusen frågor här. Du säger att det är Buddhas röst bland annat. Hur känns det att spela sånt här? Spela på en snäcka? Ja, det är, när jag hörde det första gången i Indien så blev jag väldigt tagen. Och sen så har jag hållit på i ganska många år och letat snäckor som passar. Och den här tonen, det har en väldigt speciell klang som går rakt in i själen tycker jag. Men händer det någonting med dig när du spelar? Ja, ibland. Vadå? Man kommer in någon slags, man lyfter 5 centimeter från golvet ibland. Det är ju fantastiskt. Men inte varje gång alltså, men ibland. Händer det nu? Ja, nästan. Och i alla fall händer det med oss, det var ju helt magiskt att lyssna på det. Men du, Tommy, kan du få ljud i allt? En hel del som man kan blåsa i. Kan du inte berätta något annat du kan blåsa i? Ja, såna här vattenslangar och dammsugarrör och nävelurar och sånt. Är det du gör hemma istället på städar? Ja. Du spelar i dammsugaren istället? Ja, det är bra. Uppmuntrar inte alla andra killar att göra så här. Men du, mer då? Vad spelar du mer på? Ja, jag håller på att jobba med trumpeten och kopplar mikrofoner och bearbetar dem i olika apparater. Och sen brukar jag spela trumpet, solenera trumpet i vatten. Men du, vad säger dina grannar när du övar? Ja, en del har väl flyttat och en del bjuder in mig på konjak. Okej. Men jag undrar också bara slutningen här, musiken, vart kommer det ifrån? För nu kändes det nästan som att tonerna kom liksom inifrån dig. Alltså var det ett skrivet stycke det här? Ja, det här är en låt som jag gjorde för rätt länge sedan till Christina Caprioli som är svensk koreograf och dansare. Så hon skulle göra ett solostycke och då spelade jag in snäckor och bearbetade dem i en harmonizer. Så den här låga bastonen är inspelade snäckor och så spelar jag de här olika snäckorna ovanpå. Om det är någon nu som skulle vilja prova detta, hur skulle man kunna göra själv? Ja, man kan åka till västkusten och köpa en valthornsnäcka och sen så kapar man av spetsen och filar lite så det inte är så vasst för läpparna och så blåser man som en trumpet. Sen är det klart liksom? Ja. Det låter ju jätteenkelt. Tack så hemskt mycket, ja, det var otroligt härligt. Jag är väldigt glad att få vara här och att det är så många som jobbar för miljön så att jag kan ha några instrument att spela på. Precis. Tack, tack Tommy.